Har du tänkt att donera bort några organer när du dör? Men jag är så livrädd för att man faktiskt får bruk för de organen man har där man kommer efter man. Det är ju jävligt irriterande hvis du liksom skulle vara väldigt sån donera bort levern liksom så kommer upp till pärleporten så hör du bara DDE spelar baken är full fest rai liksom. Står Sankt Peter bara eller gitt bort nyrene och så kommer du till paradis och så visar att paradis blir att ha dialys tre gånger i veckan. Det är